Starta inspelningen igen här då. Så. Ser ni någonting på tavlan där nu? Det är jättesuddigt. Jag ser inte mycket. Nej, det är därför jag har beställt en webbkamera därför. Vi får ju inga grejer och så ska vi undervisa på distans. Det är liksom... Jag vet inte om man ska släcka någonstans eller... Jag kommer att rita en stor cell. Jag ska inte skriva så mycket egentligen. Så där då. Man sätter det närmare. Jag vet inte. De har ju aldrig gett oss liksom någon... Varken instruktioner eller lektioner på hur vi ska liksom... Få till det här. Nu då? Ja. Jag ser ju. Det blänker va? Jag ska se om jag... Nej. Om vi släcker där ute då? Jag ser det bra. Men... det där var inte så bra. Men släck bara där ute. Tvärtom. Ja. Och så den, tänd den. Nej, tänd den. Bara den. Det är den undre. Ja, tänd den och släck den andra. Släck den andra. Så. Hur är det där då? Ja, det är bra. Ja. Då ser inte ni någonting. Eller? Nej, men ni behöver inte se någonting. Ja. Okej, okay. Här ser ni nu det som jag gick igenom med förra lektionen. Det är precis samma sak som ni har på bildspelet då. Så det ska jag sudda. Så. Och då ska jag vara i bilden här också. Då ritar jag upp en cell. Syns det? Den blir inte så rund. De brukar vara runda faktiskt. Utan när man häller salt på dem. Då blir de inte runda längre. Varför blir de inte runda om man häller salt på en cell? Det ska ni göra på labbet sen. Får ni se själva. Någon där ute? Hör ni mig? Ja, jag hör det. Ja, bra. Vad händer om man saltar på en cell? Mm. Den blir för stor eller minskad? Den kommer ju dra ut vattnet ur cellen. Så den är som ett russin. Och det har vi en del av labbet som vi har det på. Jag ska försöka rita om den lite rundare. Den där såg ut som den var salt. Skadad. Och de här upptäckte man då. Det var den första, jag kommer inte ihåg vad han hette. Men det var någon som tittade på en kork. Det var ganska länge sedan nu tror jag, 1500-talet. Och tyckte att ja, men det verkar som det är liksom små hålrum här. Det var ju döda celler, kork, det är ju bark. Va? Litet hålrum på latin cellula. Så där har ni ordet cell. Men då, det var inte förrän man började med mikroskopen då. Och få fram bra mikroskop. Som på 1600-talet. Och det var särskilt en i Holland som heter Leeuwenhoek. Som egentligen han hade som jobb att studera silkestyg, sidentyg som är gjord av silkestrådar för att se om det var riktigt bra gjort. Och då behövde han slipa glas för att få förstoring. Och det var en liten pärla var det, linsen. Och så satte han den i en liten hållare och tittade på de där tygerna.
Så att de, och så var det, ju finare trådarna låg desto dyrare blev det antagligen. Och sen började han titta på allt möjligt annat. Och då hittade han ju små djur och allting i kanalvattnet där som de tog vatten och drack ur. Och de trodde ju inte det var sant. Han hittade djur i ost och allt möjligt. Men, och sen var det en engelsman som hette Hook som ritade av allt han hittade i Themsen bland annat då. Och då började man ju till slut förstå att det verkar som om allt liv består av celler. Allt. Och de kan ha olika form, och det är det som labbet går ut på, att ni ska se olika, olika former då, på cellerna. Och då har vi ju det här som jag har talat om nu, cellmembran. Och det har faktiskt alla celler. Men en del har mera än så. Växtceller, de har också cellvägg. Det kommer vi till sen. Och det är då, det är som en, det får, nu skriver jag bara väldigt enkelt här. Jag vet inte om ni ser vad jag skriver. Gör ni det? Att det fungerar som en sluss. Jag kan ta foto sen kanske. Som släpper in vissa saker och inte släpper in andra saker. Virus borde inte släppa in till exempel. Ja. Vatten kommer in dock. Men inte salt. Salt kommer inte in. Och sedan har vi då i mitten oftast, men det behöver inte vara i mitten, en cellkärna. Och faktum är att om ni använder våra finare mikroskop här så kommer ni att se att den har dubbel cellmembran, cellkärnan. Och så det finns membran ut, runt hela cellen och inuti cellen. Och här inne så kan man då strax före en celldelning så ser det ut så där någonting. Och vad är det här röda? Vad tror ni att det är? Det här är cellkärnan då. Man brukar säga att det är cellstadens stadshus, va? Men vad är då det röda? Proteiner, nej. Vad sa du? Proteiner, nej. Protein, nej. Nej. Kromo betyder färg. Färgade trådar. Färgade kroppar. Det var det ingen som var grek? Det var någon som hade grekiskt namn. Av er. Tyckte jag, på listan. Kromosoma. Soma är kropp på grekiska, tror jag. Kromosomer. Det är DNA. Ja. Det här är kromosomer. Det är packat DNA. Det, där har vi arvsmassan. Alla generna. Som är hoppackat. Man ser det inte normalt, men just innan celldelningarna ser ut så där. Och sen har vi då de här kraftverken som ligger lite här och var. Och de har också dubbelt membran. Så här. De ser ut som brödlimpor. Det väckade membran inuti också. Och de där är väldigt många i framförallt nervcellerna och i muskelcellerna. Om vi tränar. Och, men nervcellerna i hjärnan har vi jättemånga sådana här. Och det där kallas för mitokondrier. Och det är energiverket. Mitokondrier. Kraftverk skriver jag. Därifrån kommer energin. Och det är där som sockret görs om till små energibärande molekyler som heter ATP. Men det kommer vi till på gymnasiet. Sen har vi lite sådana här membranpåsar som ligger runt här. Runt kärnan. Som är som stora påsar så här. Hela vägen runt. De där kallas för ER. Endoplasmatiskt retikulum. Och det är där inne som proteinerna lagras och böjs. Protein lagring skriver jag.
Och sen har vi faktiskt en specialvariant av det där ER som ligger lite längre ut. Och det, de har sitt uppsvällda ändar så här, ser ut som gamla telefonlurar eller någonting sånt här. Och de där brukar jag beteckna som cellstadens tomteboda. Vad gör man på tomteboda? Ingen som har jobbat där. Man skickar paket. Och den här skickar paket ut i blodet till exempel. Den kallas för Golgi-apparat från en italienare som heter Golgi. Och den forskar man otroligt mycket på nu. Jag kallar den för tomteboda. Adressering, va? Den adresserar paket av proteiner. Adresseran. Adressering. Till exempel så har jag mina sköldkörtlar där och de skulle skicka hormoner ut till alla celler och tala om hur fort de skulle fungera, förbränningen. Och då var det för mycket sådana hormoner så förbrände de för mycket. Så att där hade jag ju Golgi-apparater fullt. Så vi har det i alla celler, men de har olika uppgifter då. Körtlar särskilt, va? Särskilt körtlar. De producerar ju hormoner som ska ut och göra någonting någon annanstans. Och då är det Golgi-apparaten som... Redan här i ER får de faktiskt en adresslapp. Men här adresseras de tydligare. Och så kommer sådana här besiklar, sådana här blåsor då skickar ut. Sen har vi också avfallsstation. Och det, de brukar... Man ritar gula av någon anledning. De kanske är gula, jag vet inte. Som kallas för lysosomer. Och de är jättesura inuti. För att bryta ner proteiner som inte ska användas. De kanske är fel eller kanske är dåliga. Till mindre bitar för att sen kasta ut. De kan också frakta ut skräp. Till och med faktiskt metallbitar och grus och sten. Kan man ha det i cellerna? Ja, faktiskt. Det är mycket man kan ha i kroppen. Ibland hittar man ju kirurgiska instrument som de har glömt kvar och sånt. Min far, han trillade ner från tredje våningen när han var 2 år. Med huvudet före. Den lilles tillstånd är betänkligt, stod det i tidningen. Han höll på att dö alltså. Och så han hade hela sitt liv en grop här, pannan. Det är ganska mjukt när man är liten, va? Huvudet. Och sen satt han blev ju 86 år tror jag. Han satt och kliade sig på gamla dagar i sin soffa. Och klia och klia. Pappa, vad är det? Och så tog han fram och så fick han fram grus. Och det var från han var 3 år. Och då var det den där lysosomen då, kanske, som fraktade ut. Jag vet inte. Så det är... Östberga höll jag på att skriva. Avfall. Sen finns det faktiskt saker i cellen som återvinner. Det finns proteasomer som bryter ner proteiner och sen så återanvänds och återvinns. De är mycket duktigare än vad vi är i Stockholm på att återvinna och återanvända cellen. Otrolig. Den kastar ingenting i onödan. Så att den kan återvinna kapsejsade DNA-molekyler till exempel, då bryter de ner dem i små delar så bygger de upp nya. Så det är helt otroligt på det där. Det var lysosomen. Och sen har vi då lite strådar som går lite kors och tvärs som man brukar kalla för cellskelett. Alltså det är egentligen då trådar som de andra delarna sitter på. Så det är ett som motsvarar vägar och... Vet ni vad ordet infrastruktur betyder? Infrastruktur. Vad är det? I Stockholm till exempel. Byggnader. Ja, infrastruktur. Är det inte byggnader? Vad sa du? Byggnader. Alltså en byggnad är en infrastruktur. Nej, ja. Nej. Ja, inte riktigt. Det är tunnelbanan.
Infra är något som är inre. Ja, det är helt enkelt tåg, vägar, tunnelbana, kablar, kraftverk, elkablar, internet. Det är infrastrukturen. Det har mycket med kommunikation att göra. Och här kommunicerar, alltså det är ingen slump att den där mitokondrien ligger där. Den sitter säkert på en sån där tråd. Och sen håller den också formen på cellen faktiskt. När jag läste alltså så hade man inte alls den där, man hade inte så bra bilder och så. Det var nästan som man trodde att det var någon sorts grönsakssoppa i cellen. Att det här bara flöt runt, men det är inte så. Utan allt har sin plats. Sen har vi ju lite specialdelar på växter. Vad skulle det kunna vara? Som bara finns på växter. Det tror jag, det kommer ni att se på labbet också. Runda, gröna saker som kan ligga utanför cellen men också faktiskt inuti cellen. Och de ligger precis så här och är ungefär så här stora faktiskt. Kan ligga nära varandra också. Men gröna. Bara växter har de. Ja, vad heter de? De som vet. Kloroplaster med klorofyll. Klorofyll är ämnet. Och kloroplaster är, nu gör jag dem med en grön ruta för att visa att det bara växter. Va? För ni ska inte ha några kloroplaster hoppas jag. De är solfångare och världens bästa. Inuti dem så finns det ännu mera membran som riktar sig så att de ska ta emot ljuset perfekt bra. Och det är många sådana där. De producerar alltså socker för oss genom fotosyntesen. Så då skriver jag det här. Fotosyntesen. Har vi några mera som jag har glömt? Mitokondrierna har jag. Ja, sen finns det små prickar som faktiskt sitter instuckna i de här ER också. Men de kan också, hos bakterierna och även andra, så ligger de ute så här. De är jättesmå. De kallas för ribosomer. Ni kommer... Ja, just det. Det kommer inte ni så mycket i kontakt med, det biologi 1. Men det är protein. Där sätts proteinet ihop. Proteinfabrik skriver jag. Så. Och det är många sådana. De gör proteiner. Behöver inte gå in på detaljerna där. Sen i växterna. Och det kommer ni se på löken framför allt. Så finns det jättestora behållare som trycker upp alla de här andra sakerna. Men det kan jag inte rita. Men jag ritar en här då. Enkelt membran. Det kallas för vakuol. Och naturligtvis i alla blommor och tulpaner och sånt där. Så finns det mycket stora vakuoler som har tryck. Och det gör att de inte liksom vissnar. Va? De hålls uppe. Och en vakuol kan också, som i rödlöken vi ska titta på, så innehåller den en massa jättefina nyttiga saker. Och färgämnen också kan det vara. Så det är bara behållare. Vi har inte pratat om RNA. RNA, det kommer på överkursen, hade jag på att säga. Det RNA åker ut ur cellkärnan när det ska bildas proteiner. Så okay. Åker det ut här och sen så åker det igenom de här ribosomerna. Jag vet inte om vi ska vara så detaljerade på grundkursen, men på biologiet kör vi det där väldigt detaljerat. Ja, okej. Okay. RNA finns inte. RNA finns. Hej, Olof. Hej. Jag har problem med det. Är det okej om jag går nu? Är det okej om du? Jag har problem med det. Hello. Ja. Hello. Ja, det var svårt att höra. Jag har problem med det. Wi-Fi. Så jag får reparera.
Ja, jag spelar in. Så det är inspelat allting. Okej. Tror jag. Hej då. Jag ska bara kolla. Ja, det spelas in. Okej. Är det fredag? Inte fredag, nej. Idag är tisdag. Jag återkommer om torsdag, vad det blir. Jag tror vi har... Ja, torsdag. På tisdag har vi labb i vilket fall. På schemat. Tack. Jag delar på mail, okej. Och sedan har vi bara kvar cellvägg kanske då, som bara finns på växter också. Jag ritade grönt här. Men hur många partiklar finns i själva cellen? Oj. Livande cell. Ja, massor. Det här kallar man för organeller. Och det är många fler kända än de här. Det här är de viktigaste. Det kanske finns 40 olika. Men sen molekyler. Jag läste någonstans att det kan finnas 200 000 proteinmolekyler i en enda cell. Det är helt ofattbart alltså. Och sen alla de här byggstenarna som är så små. Det är bara kanske 8-10. Mikroskop. De flyter omkring där när det ska delas. Så måste det byggas nytt DNA och så. Och sen hur är det ordning och reda på allt det där? Det är ingen som begriper. Ulf. Ja. Jag undrar, det här är det någonting vi måste kunna till eller utan till eller? Ja, jag tycker lite det om cellens delar. Det finns ju en bild i boken och det kanske, ja, det är ungefär de här delarna den tar upp. Men jag ska sluta nu, det är stopp här. Men det är bara den här som är kvar och det är cellväggen. Och det finns ju då för att växtcellen ska hålla ihop. Så är det, finns det cellvägg. Och det har inte människor och inte djur. De har ingen cellvägg. Då ritar den med grönt så där också. Den är gjord av cellulosa eller av den är på växter eller? Bara växter. Ja, svampar har cellvägg också av något socker tror jag faktiskt. Svampar och växter har cellvägg. Och lavar också. Men inte bakterier talar man inte om cellvägg. Ja, det är vissa böcker kanske. Men inte djur. Och det kommer man också se på labbet. Att det finns inga cellväggar hos oss. Ska inte finnas i alla fall. Jag vet inte. Men det är för stadgan då. Och cellväggen är ju... Den är inte semipermeabel. Den släpper igenom allt. Vad som helst. Så att det är ingen finess. Den är bara stöd. Du kan skriva här. Stöd och skydd. Det var ju ungefär vad jag tänkte gå igenom idag då. Och sen tänkte jag ju bara då. Jag har inte riktigt bestämt om torsdag. Låt mig återkomma om det. Men på tisdag då så har jag labb med två grupper. Från klockan 1. Och då har jag sagt så här att vem som helst får välja vilken tid som helst. Mellan 13 och till nu. Så då har jag bjudit in dem eventuellt om de vill vara med. För att ni är så få här i den här gruppen. Och labba med er. För det är i stort sett samma labb. Då har vi ju gått. Då behöver vi inte trängas. Utan då kan vi sprida ut oss på 3 tider. Och sen har vi 2 salar. Hörde ni det? Ja, vi hörde. Jag kommer att mejla om det där. Ja. Okej. Det enda jag behöver veta är att det är ungefär lika många på varje gång. Så att det, jag tänker inte kanske brutalt dela in er. Jag vet, eller ska jag göra det? Och så får ni byta om det inte passar. Det kan jag också göra i och för sig. Och det är inte grupplabb nu, utan det är enskilt. Man har ett mikroskop var. Och man gör sina preparat själv. Lök, mossa, lavar och era egna celler. Det blir spännande att titta på dem. Men på tisdag är det samma tid, eller hur? Halv 6? Ja, okay. Det är det. Men då blir det alltså egentligen inga genomgångar alls. Ja, jag ska berätta lite vad ni ska göra. Sen får ni jobba själva, det är väl bra.
Och på torsdag ska vi... Ja. På torsdag ska det vara någon Skype eller ska du skicka någon... Bestämt än nu. Låt mig okay. tänka lite. Ja, jag har mycket jobb. Men rektorn har ju sagt att vi egentligen det räcker med en gång i veckan. Det har rektorn sagt, så jag vet inte. Men, så är det. Men okej. Frågor? Det var någon som tyckte, du tyckte att det var mycket att lära sig. Du som ska kunna det här. Men du har inte bestämt dig om det ska bli grupp eller en varsin liksom, labb. Nej, jo det har jag. Alltså labbet är en och en. Men vi får inte vara för många på en gång här. Så då har jag tre stycken tider. Och det är det som jag kallar för grupper då. Okay. För mig jag vill ha den på samma tid, 17:30. Ja, det är bra. Jättesnällt. Det är egentligen det som jag hade tänkt. För ni är inte så många i er grupp att ni skulle komma 17:30. Men det kan ju vara någon, om det är någon som kanske passar bättre på eftermiddagen så är det okej för mig. Så vilken tid är på eftermiddagen? Från klockan ett och sen kör jag i stort sett nonstop. Okej, jag kan ta klockan ett om det går bra. Ja, mejla mig. Okay. Jag skickar ut en enkät till alla så får jag lite överblick också. Jag är duktig på att göra enkäter. Kryssar ni bara i en kryss där? Okej, jättesnällt. Det är bra. Då säger vi tack för idag. Och jag har spelat in den här, den kommer läggas ut. Och sen ska jag försöka få ordning på studieplanen, jag lovar. Jättesnällt. Ska du ta närvaro eller vet du vilka som är med? Vet jag det? Den är filmad. Ja, då så. Vet man det då? Vänta. Men nu filmas. Nu borde väl den här listan filmas. Men jag ser ju nu vilka det är. Men det är kanske en del som har hoppat av redan. Ja, ni får ansvara för det där själva. Ni får pengar ändå. Ja. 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 Ja, tack för idag. Hej då. Stoppa i.